Alltså, alla vill avskaffa EUs jordbrukssubventioner, men det är inte så många som vet hur och vad de har tänkt att göra. Jag skulle framförallt vilja få ett fullständigt fossilfritt jordbruk i Europa. Och samtidigt ser ju jordbrukspolitik och jordbruksutskottet så oerhört tråkigt. Men eftersom jag är en tråkig tant så kan jag sätta mig i jordbruksutskottet och sitta där tills det är färdigt.